Och välkommen till ett nytt och farligt avsnitt av Absolut Ingenting! Vad menas med det? Jo, det här kan ju ses som rena bullshit, men skitsamma. Idag är det inte vilken dag som helst, det här är en liten specialdag. Idag ska vi titta lite i hyllan här. Jaha, ja, vad ses som märkligt här? Ja, snus, ja, fy fan vad bra, ja. Det behöver man ha. Aha. Va, en tavla, helt tum. Ja, jag väntar på att måla något här. Vad kan ses så märkligt här? Va? Vad är det här undrar ni? Jävla McDonald's shit! Men det är inte, hör inte hit med saken. Holy shit! Där är det hemligaste saken då! Eller vad man ska säga. Ja, idag har Pokémon kommit. Pokémon gonna fuck em all, fuck em all. Jag undrar vad händer här? Jo. Det skannas lite för fullt här. Skitsamma. Nu är det i alla fall öppna dags. Det här är ju special edition, om man ska säga. Så förut den här förbannade kartongen. Ja, det är rätt svårt att öppna med en hand. Kartongen är ju typ som spelet. Utseendemässigt. Man får en steelbox i den här edition. Wow, det kan inte bli finare. Wow. Det här är ju typ likadan. Vad ska man säga? Det är typ kallt och varmt. Det vill säga Blue versus Red igen. Fast med ett annat namn. Moon and Sun. Ingen större skillnad egentligen. Detta är den kanske den sämsta boxöppnarsaken länge. Så ni har beskådat. Vilken ära för mig att göra den. De får vara bra på att göra något kassa avsnitt. Så, nu ska vi se vad. Här finns Pokémon-spelet. Skitreklam. What's this? Vill du ha massa Pokémon-information? Pokémon-leksaker. Hell no. Men jag hoppas inte det är något hemligt lösenord här jag ska skriva in som ni ser. Då är det kört. Nintendo eShop. Free demo. Jaha, ja. Och jävlar den här. Fy fan vad man får scanna. Oj, eller om man vill scanna vi ser. Bullshits manual. Bullshit. För det är shit alltså. Då ser jag vad det lilla häftet vill säga. Jaha, den vill bara säga. Här kommer oss fler spel. Köp oss. Annars så jäklar i det. Går vi konkurs. Vad ska man säga? Det är inget riktigt originellt någonstans. Av det som visas. Det är bara massproduceras samma shit. Nu är vi positiva. Ja, yeah, nu behöver vi bara en 3DS. Woo! Där kom den. Får spela spelen på. Jaha, det här blir lite tufft. Nu är spelet i maskinen. Och för att det ska bli en bra ljudkvalitet åtminstone. Så ska den här in här. Och så ska de här in till datorn. Thank you.
Mm-hmm.